Hejsan hejsan, välkomna till en ny videoserie som kommer handla om mitt liv, ditt liv, andras liv och livet. Ja, då börjar vi. Jag tänkte lite grann prata om någonting som vi alla tycker är intressant, tror jag, och det är hur vi förenar tanken om att vi är en helhet på jorden. Vi är beroende av andra människor, beroende av naturresurser, beroende av typ allt som vi gör. Andas, äter, bla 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 bla. Allt som gör den vi är, och så som jag våra upplevelser i grund och botten, grundar sig i andra människor och andra saker och annat shit. Så att säga, det innebär alltså i förlängningen att faktum att vi har ett ego, att vi är individer, är något absurt för att vi är så pass beroende av andra. Men vi måste ändå förena de här tankarna, för att båda stämmer ju. Båda är korrekta. Vi har en separat upplevelse i det avseendet att ingen annan känner den. Den upplevelsen du känner. Och ja, du är en individ. Du har vissa egna ansvar. Du har ja, massa saker som det innebär att vara en individ. Det vill säga, privata saker. Så, att säga. Men, in the grand scheme of things, you know, when it started back in the Big Bang. Det var någon explosion där och sen så tog evolutionen fart och diverse självordnande system bidrog till att vi så småningom blev människor. Vi så småningom blev människor. Alltså bara den meningen är något abstrakt och absurd. Vi måste egentligen gå in på vad medvetandet innebär här. Hur uppkom medvetandet genom evolutionen? Ja du, det är en väldigt svår fråga att svara på. Många hävdar att medvetandet bara inte kan uppstå sådär från tomma intet, alltså från att vi haft molekyler som simmar runt på havet och sedan självordnat sig i proteinsystem av some sort, så har det blivit celler och sen har det blivit mer komplexa organismer och sen bara boom, så vart vi medvetna om hela skiten också. Okej. Hur gick det till? Det känns något mystiskt och gudomligt och så vidare. Det är den enda teorin som egentligen make sense att medvetandet har funnits från allra första början, infinitely back towards space and time, men att den inte fått uttryck förrän dessa system, biologiska system som man skulle kunna säga som vi är, har formats till en sådan komplexitet så att detta medvetande kan nå uttryck rent fysiskt och metafysiskt och bli den vi är. Det innebär också att, ja, det finns potentiell medvetande i stenar. Kanske till och med till en så pass hög grad att vi kan kommunicera med den. På en undermedveten nivå. Kanske till och med en extra dimensionell nivå som vi icke har kännedom kring. Vi måste ändå ha viss ödmjukhet kring hela grejen med att vi existerar överhuvudtaget, tycker jag. Och om vi ska återkoppla till det här beroendet som vi pratade om då. Det är ju som så att vi påverkas av i princip allting. Det finns något inom psykologin som heter embodied cognition, och det innebär att kognition, alltså tänkandet och upplevelser, påverkas av kroppen och saker som den omfattar. Exempel kroppsspråk och vad vi har på oss för kläder är också en intressant sak, och kanske också vad vi har på oss för smycken. Ja, det här är alltså en karniol, den typ av sten från typ Brasilien. Den sägs
inbringa mod, driv och lite sånt. Sånt som är kopplat till materiella verkligheten. Så om man har den på sig, tittar på den, ser du den nästan glöder med en röd halvgenomskinlig färg. Ja, så antar jag att det lyser upp vissa circuits in my brain som kopplar till dess egenskaper rent subtilt. Jag vet inte om det är en evolutionär betingning som ligger i grunden för det här, eller om det är en kulturell eller en energimässig, I don't know. Det är svårt att spekulera kring vad det har för orsak. Eller när vi tar på oss kläder. Tar på mig den här med lite så här skjorta stil, då blir jag lite mer. Ja, sådär typ. Om jag tog på mig en keps skulle jag bli mer såhär. Var det min snus liksom. Det blir liksom en påverkan på oss. Sådär. Och det är nästan oändligt så mycket vi påverkas. Så att vi, i varje ögonblick så kan man inte urskilja vad som är dig själv. Vad som är du som individ. Och vad som är omgivningen. Det vill säga det går ihop så. Och den abstraktionen, det vill säga den dissonansen, whatever man ska säga, men att vara en individ och att vara en helhet är något svårbegriplig. Och det krävs en viss tankeverksamhet kring den för att kunna acceptera den eller överhuvudtaget förstå den någorlunda. Så den här videon var riktad mot att försöka få dig att tänka lite mer på helhet kontra enhet och se vad du kan få ut av det. Jag vill avsluta med ett litet intressant experiment som utfördes, jag tror på Harvard. Och då bad man några studenter ta på sig en doktors vitrock, en doktor, och skriva en uppsats. Och så bad man några andra ta på sig samma rock, men man sa att det var tillhörde målaren. Och bad dem skriva samma uppsats, och skillnaderna var ganska markanta. Att de som trodde att de tog på sig en doktorsrock presterade betydligt bättre än de andra. Det beror på att vi associerar doktorsrocken med ökad vakenhet, alert. Alltså vi tänker som en doktor då, när vi tar på sig den lite grann. Och det är rätt fränt faktiskt, vad man kan göra med det tänkandet. Jag skulle kunna kalla det placeboeffekt. Jag skulle också kunna kalla det effekt. Vi liksom integrerar oss omgivningen på ett väldigt coolt sätt. I don't know. Jag lämnar det med den tanken lite grann och se vad du kan göra med ditt liv för att skapa en mer enhetlig struktur kring vem du är. Och ja, lyfta dig själv till skyarna så att säga. Ja, men det är kul att ni ville kolla på den här videon. Vi hörs.